Ja, Andreas, åter i Modo. En stormig dag här i Övik igår för många tränarbyte. Men nu går tåget vidare. Vilket är ditt första intryck av din återkomst till Modo? Ja, som du säger så blir det ju turbulent för alla såklart. Och egentligen minst för mig kanske. Det har ju varit mycket mer för övriga som har jobbat här innanför väggarna. Men nu är vi här och det känns väldigt bra. Det kändes väldigt bra när jag rullade in här igår kväll. Det kändes väldigt bra att komma hit i morse och göra sig redo för träning. Det kändes fantastiskt bra att träffa gruppen. Jag förstår ju att det snurrar i deras huvud också, och det ska vi prata om sen. Men det känns väldigt, väldigt bra där. Det känns som vi kommer in här i ett bra läge. Jag har Fredrik och Larsson med mig som har en fantastisk kompetens. Otroligt bra människa, och jag tror på den här gruppen också. Inga tveksamheter inför erbjudandet här? Nej, absolut ingenting. Du nämnde Fredrik. Vad betyder han då som parhäst för dig i tränarsysslan? Otroligt mycket. Fredrik är ju också en av mina vänner som känner mig allra bäst. Vi har kamperat ihop i NHL och allting, och vi umgåtts på sidan av. Och det, bara där så har man ju en känsla med varandra. Sen är han otroligt kompetent på det han gör. Och han har en vinnarskalle utöver det vanliga. Mm. Där är vi bra. Det är bra att vi har varandra där. Mm. Så att jag tror också för de här backarna, så han kommer ju hand om backarna, men de unga backarna, även de äldre eller de utländska, kommer ju känna att här får de ett otroligt bra stöd. Mm. Och jag som head coach måste ha den här kompetensen bredvid mig. Jag kan inte tro att jag ska göra allting, för att det funkar inte så. Mm. Förra gången när du var här så såg jag en del matcher när du var assisterande tränare. Vilka speciella minnen har du från den tiden med Challe Berglund? Jag var ju mitt första tränarjobb. Kastades in kanske. Hade jag gjort om det så hade jag inte hoppat in. Så otrolig respekt för tränaryrket hade jag. Jag förstod att det var något helt annat än att spela, men det är något helt annat än att spela. Så att det året var ju väldigt, det gick så fort. Det var så mycket. Vi gjorde så med massa importer, och vi var utan spelare hur länge som helst där. Och den perioden förlorade en massa matcher, så vi kom aldrig kapp. För faktum var att det var sista matchen på Hovet mot AIK som avgjorde att vi hamnade kvalserien. Mm. Efter en period tror jag vi var i åttonde plats och i slutspel. Mm. Så tajt var serien det året. Så det var väldigt upp och ner. Sen då i den här kvalserien som var... Men jag kommer ihåg matchen mot Södertälje hemma. Det var som att vinna någonting stort. Det var fantastiskt. Ja, det tycker nog alla här i Övik. Jag tänkte fråga dig om... Modos insatser hittills, du har säkert följt dem lite grann under hösten här. Vad säger du? Ja, alltså, jag, klart jag har sett mycket, men det talar ju alltså sitt språk när man ligger där man ligger, men jag vill ju inte ge mig in på detaljer så, utan det har sett väldigt bra ut stundtals, och sen har det då fallit ihop, och det är väl där det har varit. Det har varit en väldigt berg-dalbana, och det är det man har kunnat se. Och vad kommer du och Fredrik nu att införa i Modo som inte har funnits tidigare? Ja, men vi har ju vårat sätt som vi vill spela hockey på, som jag vill spela hockey på, som jag har haft i de två klubbar jag haft förut, Södertälje och HV. Och det är ju nummer ett. Och nu ska det systemet passa den här truppen också, och det är någonting vi får utvärdera lite grann. Mm. Det är ju nummer ett, och få killarna att tro på det här, att det funkar. Mm. Sen att bygga individen, att de känner att det här blir otroligt kul, att det som har varit, vi ser framåt, vi har en hög kompetens i truppen, för det har vi, och sen träna på ett väldigt bra sätt så att vi orkar spela på det sätt vi vill spela. Så att det är vårt jobb som tränare. Och Modohjärta? Ja, det är ju Modohjärta. Det är ju så här idag att de där sakerna, det är en helt annan värld vi lever i idag än för 25 år sedan. Men den tröja man sätter på sig när man har fått ett kontrakt, då representerar man den klubben och inte namnet på ryggen. Och då ger man allt, och det är att visa hjärta.